Hej och hjärtligt välkommen till YouTube-kanalen min. Det är länge sedan jag har postat något på YouTube. Det är för att jag hade ferie och jag tog mig en liten tid till att liksom samla mig. Och ja, jag tog lite tid för mig själv. Sånt blev det. Så nu ska jag i en bursdagsfejring, jag och Jeremy. Så nu är jag klar till att köra till bursdagen. Så då snackas med. Så nu är jag klar till bursdagen. Så det är några minuter på för det begynner. Kan du hålla mamma där nu? Hålla mamma. Han liksom att bli filmad, så det är ju helt grejt. Happy birthday! Thank you.
check for they. For they. They did not come. Oh, they did not come. Let's make a record. Yeah. There's a record. Oh yeah, they're who? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Det var veldig koselig på festen, og vi koset oss. Vi spiste god mat, hørte på fine musikk, vi danset. Så nå er tiden for å avslutte dagen. Så vil jeg si takk for dere som følger med, og takk til dere som har abonnert på kanalen min. Så snakkes vi i det neste video. Ha det!